ska jag inte sitta nu. Ja, det beror. Det kan jag göra också, va? Det kan inte fram till saker. Nej, det gör okej. Kör. Just här alltså. Där ska du. Se här att jag har därifrån, där. Du är lite ortogonal. Där, okej, så. Så går jag med och hittar då. Så här då. Där, va? Eller hur? Så ska jag då gå. Och så just det bakåt framåt. Där. I mitten här, där ska jag, där. Där alltså. Framåt här och där. Där försvann den. Den är borta. Den är borta, ser du. Där har jag den. Där har den inte. Jo, där har den. Här, va? Tillbaka till. Den är där. Siggen! Ja, Siggen! Hemma! Jag vet exakt vad. Det är så bra. Jag får decimetern. Hjälten för dagen. Häftigt! Det funkar ju! Men det är träning som behövs. Arva-träning. Träning. Vad gör du nu då? När du har tittat någon? Nu kommer jag krama dig, Henrik. Härligt! Kanon! Och sen går vi hem och det ska klockan 10. Då blir det kanske lite varmt te och brioche i matsalen. Den gröna. Det heter inte så. Juliette Prinoche. Nej, det heter inte. Den heter Juliette... något annat. Skådis. Bra! Nu har vi tränat på Arva. Så nu vet ni att vi kan åka... Nu kan ni åka lavinfarliga turer med oss. Ja. Och nu åker vi hem.